För er som inte har sett Spider-Man No Way Home, stäng av videon nu, kolla inte på den. Den kommer vara fylld med spoilers. För alltså jag antar att ni som klickat på den här redan liksom sett filmen. För alltså, varför annars skulle ni klicka på den? Gå och kolla på filmen och sedan kom tillbaka till denna video. Ja, jag har nu sett Spider-Man No Way Home. Även känd som filmen med sämst posters någonsin. Och nu ska ni få höra mina tankar om denna Spider-Man-film. Innan jag går igenom mina tankar om den här filmen så tänker jag bara berätta lite om vad jag tycker om Spider-Man generellt. Spider-Man är min absoluta favoritsuperhjälte. Alltså Spider-Man Into the Spider-Verse är min favoritfilm liksom of all time. Inget slår den i någon genre. Jag har sett alla Spider-Man-filmer förutom The Amazing Spider-Man 2 bara för att jag hört att den är riktigt kass och jag tänkte se den innan No Way Home men den är väldigt lång. Så vad tycker jag om de olika live-action Spider-Man skådespelarna? Tobey Maguire, jag tycker kanske inte att han är bäst i rollen eftersom att han är så pass gammal. Men alltså jag tycker att hans Spider-Man-filmer är bara så sköna. De är bara så otroligt älskvärda. Det är liksom omöjligt att hata dem. Dessutom är de fulla av memes. Andrew Garfields Spider-Man var faktiskt den första Spider-Man-filmen jag såg. Jag såg The Amazing Spider-Man när jag var på ett hotell i London. Och jag tycker att Andrew Garfield är en väldigt bra Spider-Man. Men The Amazing Spider-Man är inte sådär jättebra. Jag tycker att de försökte göra lite av en Batman-film med honom, vilket inte riktigt funkar enligt mig. Jag tycker att Tom Holland är den Spider-Man som är bäst casted, alltså bäst i rollsatt eftersom att han är faktiskt ung. Han ser ung ut på kameran. Man tror på att han är en tonåring. Han har också den här akrobatiken i sig och ja, han är bara en bra skådespelare. När det kommer till hans filmer så jag gillar dem, men jag kan även hålla med den kritiken de fått att de inte riktigt har den här Friendly Neighborhood Spider-Man-känslan, alltså att de är för mycket Tony Stark, nanotechnology och allt sånt. Så, det var mina tankar om Spider-Man innan jag gick och såg No Way Home. Så här är min officiella recension. Så, här är min officiella recension av No Way Home. Spider-Man No Way Home är absolut inte någon perfekt film. Saker händer ofta väldigt snabbt. Ibland kan det vara lite stökigt i filmen. Och detta leder till att ofta kan det vara så att alla skurkarna som är introducerade inte får någon liksom stor punch i sin reveal. Till exempel Sandman. Hey Peter, do you wanna cooperate? What? Okay, I'll follow you. Så liksom slåss Spider-Man och Sandman plötsligt tillsammans som bara, vad fan hände? Det gick lite för snabbt för mig. Och sedan Lizard, han bara dyker upp. Specialeffekterna är också lite för digitala på vissa platser ibland enligt mig. Tycker att Spider-Man, alltså Tom Hollands Spider-Man kan ibland se lite CGI ut. Eller så är det bara för att jag vet att de brukar alltid bara ha allt CGI när det kommer till hans filmer. Det här är inte riktigt jättestora problem i sig, utan det är väl bara värt att notera antar jag. Nu när jag sagt det, Spider-Man No Way Home är en banger. Framför allt så är det en bra Spider-Man-film, vilket jag kommer komma till lite senare i videon. Redan i början av filmen så känner man liksom att det här är en väldigt annorlunda Marvel-film. Man känner bara det av det visuella i den, att det är långa tagningar och de har ofta en väldigt skarphet i sig. Scenen där Tom Holland och Zendaya kommer in i lägenheten och liksom stänger fönstret efter sig är en väldigt bra exempel på detta. Allt har bra timing och det är liksom en lång tagning som verkligen följer med karaktärerna på ett väldigt snyggt sätt. Lite som i Birdman eller The Revenant, vilket är väldigt annorlunda från de flesta Marvel-filmer. Något annat som är otroligt bra med den här filmen är humorn i den. Alltså varje gång de försöker så lyckas de. I princip. Vad jag också gillar med den här filmen är hur realistiskt det här hatet för Spider-Man porträtteras. Alltså att folk inte kollar sina känslor. Att folk trakasserar de här 17-åringarna. De är 17 år men folk bryr sig inte. Det är precis vad som skulle hända på riktigt. TikTok. Den här filmen levererar så mycket fanservice, men inte på något dåligt sätt som vissa andra filmer. All fanservice i den här filmen påverkar faktiskt filmens handling och story. Det är väldigt naturligt använt i filmen och
det gör filmen bättre istället för sämre. Att se alla skurkarna tillbaka var fantastiskt. Mina favoriter var Doc Ock och Green Goblin. Alltså Doc Ock är bara en karaktär som inte går att hata. Alltså han är bara så cool, och hans reveal när han kommer upp på den här bron är så sjukt episkt. Willem Dafoe som Willem Dafoe som Green Goblin är så sjukt bra. Alltså han skådespelar skiten i den här rollen. Green Goblin i den här filmen är helt galen och så oförutsägbar att man aldrig vet vad han kommer göra härnäst. Och det är det som gör honom till en bra skurk, och det gör honom väldigt, väldigt läskig. Jamie Foxx som Electro var också asskön. Alltså jag är väldigt glad att han fick skina i den här rollen. Sandman och Lizard var inte sådär superintressanta, men de var inte heller dåliga karaktärer på något vis, utan jag tyckte bara att de fokuserade mest på de här 3 som jag nämnt, och det var ändå, jag har inget problem med det, eftersom att fokusera på alla 5 hade kanske blivit lite mycket. Men som ni alla som sett filmen vet, det bästa var ju såklart att se Andrew och Tobey tillbaka som Spider-Man. Och jag är väldigt glad över att jag satt i en fullsatt salong som alla bara klappade och skrek när det här hände. För alltså annars hade jag varit lite ensam om det. Att se alla Spider-Man tillbaka var som en dröm som kom i uppfyllelse, och att bara se dem hänga med varandra, prata med varandra om Spider-Man-saker var så uppfriskande, för det är liksom karaktärer som vi sett tidigare, och nu får de prata med sina jämlika. Alltså det nice. Jag hade helt ärligt kunnat kolla på en hel film där Tobey, Tom och Andrew bara hänger med varandra och pratar, kanske slåss med varandra. Det hade jag betalat så mycket pengar för. Jag hade fundat filmen själv alltså. Jag älskar också att Tobey och Andrew har växt sedan vi såg deras karaktärer sist. Alltså nu är de typ som Toms mentorer. Alltså de lär honom saker genom filmen. Och det är det jag också menar med att fanservice i den här filmen faktiskt förbättrar filmen. De hjälper honom, och det är så vackert att se. Det är en gemenskap som man liksom inte ser i filmen. Andrews karaktär blev så överväldigad av sorg efter att Gwen dog, att han liksom slutade hålla igen och förmodligen dödade folk. Jag tycker det är ett väldigt intressant sätt att fortsätta med hans karaktär, och jag gillar det väldigt mycket. Och att Tobey lyckades reda ut saker med MJ efter ett tag, och att han nu är en vuxen man, kanske till och med startat familj i bakgrunden, det vet vi inte riktigt. Det tycker jag också är väldigt fint. Något väldigt fint och ett bra sätt att fortsätta med Tobeys karaktär. Nu kommer jag komma in lite mer på varför Spider-Man No Way Home är en så fantastisk Spider-Man-film och inte bara en fantastisk film. Så som sagt, Spider-Man är min favorit superhjälte of all time. Det finns ingen competition alls. Och jag tror att den största anledningen till att folk gillar Spider-Man är att han är så relaterbar till oss unga människor. Han är liksom inte en gud som Thor eller en miljardär som Tony Stark, utan han är en vanlig tonåring. Han går liksom igenom samma problem som kanske du och jag gått igenom. Mobbning, awkwardness, att få skiten spöad ur en. Den sista punkten kanske inte är sådär jätterelaterbar, men den är väldigt viktig för Spider-Mans karaktär. För Spider-Man är inte oövervinnelig som till exempel Thor eller Hulken. För man verkligen ser honom få stryk. Vi kan liksom inte se oss själva som till exempel Hulken eller Thor. Vi kan se oss själva i Spider-Man, för han är faktiskt någon som är dödlig, och det tycker jag är en av de bästa sakerna med hans karaktär. Och Spider-Man fortsätter alltid röra sig framåt för att det är det rätta att göra. Och att vi kan se på Spider-Man och sätta in oss i hans skor när vi går igenom tuffa tider är vad som är så viktigt med den här karaktären och varför det är min favoritkaraktär. I No Way Home ser vi Spider-Mans resa bestämmas utifrån de tuffa beslut han måste ta. Han är väldigt naiv och vill att allt ska få bara det perfekta slutet där allt är frid och fröjd. Han vill att alla ska glömma vem man är förutom hans närmaste, och att alla skurkar ska kunna gå tillbaka till sina dimensioner utan att dö. Det är väldigt nobelt, men det är naivt, men den perfekta utgången är inte alltid möjlig. Peter.
You're struggling to have everything you want while the world tries to make you choose. Detta leder sedan till att Aunt May dör och att MJ och Ned nästan dör och han liksom fuckar nästan upp hela multiverse. Men sedan så tar han ansvaret för sina handlingar. Han accepterar konsekvensen, och vilket är att alla i hans liv kommer glömma honom, och det är som att han aldrig existerat. Och i vilken annan Marvel-film som helst så skulle Peter bara förklarat situationen för MJ och Ned och allt skulle vara exakt som förut igen och inga konsekvenser hade haft någon effekt alls. Men i No Way Home är konsekvenserna permanenta. Istället för att försöka förklara för Ned och MJ vad som har hänt och liksom försöka få dem att komma ihåg allt igen, så låter han dem vara för att han förstår att det är det bästa för dem. Det är fruktansvärt hjärtskärande, och att den som kom på den idén, fuck you, men alltså bra jobbat. Spider-Man har förlorat allt. Han har ingen stark teknologi längre, inga vänner, ingen faster, ingen kommer ens ihåg honom. Men han fortsätter framåt. Han skaffar en kass lägenhet och syr sin egen rödblåa dräkt och svingar ut i den snöiga natten för att bekämpa brott. För han är Spider-Man. No Way Home får 5 av 5 ananasar från mig. Tack för att ni kollade på denna videon. Om ni gillade den, ge den en like och prenumerera. Och lämna en kommentar med vad ni tyckte om Spider-Man No Way Home. Och även några andra filmer ni skulle vilja att jag recenserade. Ha det gött och hej då.